Jag ska nu visa hur man syr en sån här snygg, jag skulle vilja säga amerikansk t-shirtkrage. Den här har jag sytt helt på vanlig symaskin. Jag har använt tvillingnål till dekorsömmen och jag har sytt med en svag zigzag istället för en raksöm. Du behöver inte köpa två trådrullar när du ska använda tvillingnålen. Utan det går bra att spola upp en extra spole och använda som övertråd. Här är min halsringning. Jag har dessutom skurit ett band som är 6 cm brett. I en tunn singeljersey. Jag har pressat den dubbel så nu är den precis 3 cm. Här, så. Jag har mätt kanten runt om och gjort denna 4-5 cm kortare. Och det är för att den här ska falla inåt när vi har sytt fast den. Om man gör den lika stor så kommer den stå så här. Och det är ju inte speciellt snyggt. Tanken är alltså att den ska dras ut och bli så här då när den är färdig. Jag har ju nu 3 cm här och jag tänkte sy med 1 cm sömsmål. Sen ska bli 2 cm när den är klar. Det första jag gör nu det är att jag syr ihop ändarna. För jag vet ju att den är rätt längd. Jag syr ihop med 1 cm sömsmål och en svag zigzag. Jag har stygnbredd. 1 på zigzaggen och stygnlängden på ungefär 2,83. Så där. Nu är det noga att jag delar sömsmånen och viker ihop. Den här ska vara i nacken så att den syns så lite som möjligt. Jag tycker det är lättare att nåla det här om jag har avsidan ut. Så. Så sätter jag denna på insidan. Så här. Och nålar. Så. Nu har jag nålat mitt bak. Men det är ju viktigt att det blir lika mycket runt om. Så jag gör en markering med nål på mudden. Var mitt framme någonstans. Så. En vikning går det enkelt. Sitter lite snett så. Och så sätter jag den mot kant till kant. Vid markeringen från mitt fram. Sådär. Nu är den blå lite större än den röda och det ska den vara. Så jag töjer hela tiden mudden lite grann när jag nålar fast den. Så. Här har jag sytt ihop axlarna med overlock. Det går lika bra med en vanlig hushållsmaskin. Sitter de ihop som här ska de alltid ligga mot framstycket. Det blir snyggt. Jag fortsätter. Och nåla lite utsträckt. Nu har jag sträckt lite för lite med flit. För att visa vad vi gör om det blir lite för mycket över här. Vi vill ju inte ha ett sånt här veck här. Då brukar jag göra som så att då går jag tillbaka igen. Börjar bakifrån. Sträcker lite mer. För då har jag ju sträckt lite för lite. Flyttar nålarna
och fördela det som var för mycket över hela kanten. Så där, det blir en lite mer sträckning i det röda bandet. Så håller jag på lite så fram och tillbaka tills jag tycker att mellan nålarna är hållningen lagom. Så där. Jag har gjort halva. Och då kommer den att hamna så här sen. Det kommer bli riktigt snyggt. Och det ser ut att vara lagom tajt. Nu ska jag sy återigen med en svag zigzag. 1 centimeter in. Runt om. Så där. Nu har jag sytt den med 1 centimeter sömsmön runt om. Och jag har fäst ordentligt. Nu ska kanten strykas. Och då ska alla sömsmånarna ner mot plagget. Kolla vad snygg den är nu. Men den ska bli ännu snyggare. Nu vill gärna sömsmånarna rulla upp. Och de ska ner. Och så ska vi se en söm tvillingnål runt här. Precis nedanför kanten. Men det är ju som så, framför allt den här singeltrikån vill hemskt gärna rulla sig. Så jag rekommenderar att innan man börjar sy det här, att man nålar fast den. Och eftersom vi måste sy från rätan när vi syr vår söm, så tittar vi på avgan och sätter nålen från rätan så, och ser att den sitter fast. Jag går vidare runt. Ser att den sitter fast. Så gör jag så här runt hela. Sen syr jag då med tvillingnål runt om. Och det är det sista. Sen är den klar. Vän av ordning kanske undrar. Men zigzacka då? Jag har faktiskt inte tänkt att zigzacka denna för jag tycker att det blir för tjockt. Och nu flockar den lite men det kommer att sluta att flocka sig när de här har trillat av. Det är de som ska av som trillar av. Och sen kommer den bara att hålla sig fin. Det är inga problem. Så här snygg blev min krage när den blev klar. Om man tycker att det här skjuter ut lite för mycket sömsmån. Så kan man bara trimma lite med saxen. Se till att du inte klipper i plagget eller i sömmen, för då går ju sömmen upp. Och det vill man ju inte göra. Inga problem. Så rister vi lite. Så. Och sen en liten skylt där. Så kommer den här bli hur fin som helst.